Goddagens, det här var Niklas E. Idag så ska vi ta och bygga den här dörren, eller porten med 3x3 porten. Men först tänkte jag bara visa här lite musik som, eller ja, musik är det inte. Det låter förfärligt. Någon får komma dit här och fixa till det så det låter någonting för världen. Jo, vi hade den här porten här. 3x3 block av sand. Och om man går över den 3 gånger här, så kommer det alltid någon att störa naturligtvis. Så 3 gånger så kan man öppna. Och sen så har jag faktiskt fixat till här så att när man ska stänga så får man bara gå över 1 gång. Och det fungerar jättebra. Så det kan man faktiskt fixa också när man ska öppna här naturligtvis. Problemet med detta då, det är ju att ja, dels att folk kommer här från båda håll och öppnar och stänger och sådär, och sen så sen helt plötsligt är det någonting som går fel och sen så slutar den här maskinen att fungera, och sen så blir det blir rätt så mycket kopplande här också. Ni ser här, det är ett jätterum jag har grävt ut här för att ha mitt kopplande här nere. Så hur funkar det här när man trampar på den där plattan där uppe, så kommer signalen ner här. Och så har vi en monostabil vippa. Det har jag förklarat för er innan. Den gör alltså om signalen så att det bara blir en endast en puls. Och den här endast en pulsen, den fördröjs då i olika omgångar. Här fördröjs den bara med jättekort tid. Här förlängs den med lång tid. Och här förlängs den med jättelång tid. Det blir 3 stycken pulser av det. Så att den där pulsen från den monostabila vippan, den blir 3 pulser som sedan flyttar sanden här 3 gånger helt enkelt. Men jag stod och funderade på detta. Detta måste ju gå att göra mycket enklare. Så det här känns ju inte bra. Och det är så lätt att den här maskinen kommer haka upp sig och göra fel och allt möjligt, va. Inte minst så om man tänker så att vi inte sätter sand där, utan en sån här, skulle vi kunna tänka sig att göra så här väldigt snabbt några gånger. Och titta nu vad som hände här. Oops. Nu har hela maskinen gått sönder här faktiskt, för nu lyckades den här kolven trycka hela raden med grejer ett steg. Så att nu har den här dörren pajat. Så det här var inget vidare. Så att vi ska helt enkelt bygga en lite smartare grej här idag. Och den har jag funderat på här, förstår ni. Där man har 3 stycken kolvar som lyfter upp. Men det är ju problem då att man kan, det är inga problem att lyfta upp 3 steg. Det är inga problem. Problemet är att lyckas dra ner 3 steg. Och nu har jag ju faktiskt fixat till det här då så att det funkar, va. Men ni ska alldeles strax se att det där är inte alls så självklart som det verkar. Så där. Nu har jag rensat ut rummet här. Jag var tvungen att stänga igen lite här också, för att det var så mycket folk här plötsligt som skulle vara här, så det liknade ingenting. Så jag kunde inte arbeta. Men nu ska vi se här. Där uppe ska vara kolvar upp, och nu gäller det att vi ska hitta rätt höjd här. Jag har markerat ut här var de befinner sig någonstans. Så. 3 steg ska det vara med sand, och sedan så ska det vara 3 kolvar då. Så nu ska vi se här. Markera ut här. Där ska vara sand och sen ska det vara 3 stycken kolvar. Ska vi se om vi sätter ut kolvar här till att börja med. Så hoppsan. Nu såg vi att det var ett steg för långt ner, så att vi kan ta och höja upp det en nivå till. Nackdelen då när man har grävt ut ett sådant stort rum, det är ju naturligtvis att det är faktiskt lite svårare att ta sig runt och arbeta här. Samtidigt som man har gott om utrymme. Nu ska vi se om vi kan sätta de här på plats. Gör
Vad tusan vad det skulle bli svårt. Ja, vi får göra så här. Så. Ta bort dem där. Så. Och så gör vi en 2 och så gör vi en 2. Och så ska vi sätta på sanden här också, lika så bra vi gör det med en gång. 2, 3. Så får vi flytta oss här. 1, 2, 3. Sådär. Det var väl en bra början, kanske. Nu så ska vi se här om vi kan få det här att bli uppputtat av någonting. Ta bort de här trä här så. 3 steg. Det vi måste få till här nu är att få upp signalen till rätt nivå här. Nu skulle vi haft något golv här nästan runt om. Nej, de kan komma ut. Så att få in signalen här till de här, det kan inte vara något svårt. Hur kan det? Funkar detta? Nej, det gör det inte om. Det här med redstone, det är inte alltid helt logiskt faktiskt. Så att Spider-Man! Sådär. Där kunde vi få upp de första omgången kolvar. Nej, då blir jag med level. Nu så ska vi upp och trycka upp på nästa nivå. Och på bygget där ute så insåg jag att jag var tvungen att komma från andra sidan för att inte vara i vägen då. För att ni ser här då att om man skulle trycka in signalen till de kolvarna där så skulle man även påverka de kolvarna här. Och det vill vi ju inte, utan det ska vara oberoende av vart annat. Så att, nu ska vi säga det var ett för högt, så det är sådär. Där ska vi ha dem. Och så drar vi ner. Nej. Det är till en folk som vill komma till mig här. Det är inte alla som förstår att jag sitter och spelar in film och inte vill bli störd. Så, nu sätter vi dem här. Och kopplar. Så, då sköt vi upp även andra omgången med kolvan. Och nu gäller det att komma upp på den högsta nivån här och fixa till dem. Nu ska vi säga så, så. Nej. Ja, klantigt där. Jag får ta till lite sten här. Det är inget att göra. Oj, är det en zombie här? Ja, men vad gör jag nu? Bygga fel också. Så, det var det lät som någon tog hand om den där zombien. Så, så ska vi se här. Där. Och så sätter vi en sån där. Och så åkte vi upp 3:e steget också. Så att nu har vi fixat så att alla 3 åker upp. Nu gäller det bara att fixa så att de kommer ner också. Och faktum är att jag ska dra det här nu på andra sidan så att vi kan testa det ordentligt. Låt mig se här, vi kan få in signalen där. Nej, var det nästan samma? Vi håller faktiskt nästan samma. Om man bara tar ner dem här nu rakt upp och ner så ser ni då att då åker inte alla ner
till bottennivån då. Och annars hade det varit enkelt det här. Ja. Nu ska vi se här. Ja. Så att om vi nu först och främst, vi kunde ju testa att egentligen bara skjuta in signalen rakt upp och ner utan att göra något speciellt. Så låt oss göra så här. Oj, nu smäller det också. Oj, oj, oj. Vad sa du? Jag glömde koppla. Så. Så det ser ju bra ut. Om man bara kopplar in signalen så får du allihopa upp. Det var ju jättebra ju. Och tar man bort signalen så händer det bara att kolvarna drar ihop sig. Så att nu kommer det svåra i kråksången här. Och det är ju att få de här att dra ihop sig i rätt ordning. Och hur gör man då detta? Jo, först och främst, den som måste dra ihop sig först, det är den som är absolut längst uppe. För att om den är utfälld så kan inte den i mitten, den kan inte dra ner den översta överhuvudtaget. Så att den översta måste dras ihop först. Så att sådär, nu har jag byggt lite till här och nu har jag faktiskt gjort färdigt alltihopa så nu ska visa att det fungerar. Jag ska alldeles strax visa hur det fungerar också. Det krävdes rätt mycket tankeverksamhet här faktiskt att få detta att fungera. Det är rätt mycket timing som måste gå rätt här för att det är så att sandblocken ska gå sönder och det är så att de här kolvarna då ska gå ner i rätt ordning. Så att ja, först och främst signalen där uppifrån den kommer ner här va, och så kommer den hit här. Nu gör jag lite enklare, jag vill inte springa upp och ner här varje gång så att jag sätter en sådan där. Så ska jag koppla bort lite signal här så. Så ska jag visa vad som händer här. När jag trycker upp då, det var ju inga problem va? Det som händer då när man släpper strömmen här då, det är att då sitter alla kvar här på sina platser. Och det man måste göra då, det är att den här på mitten här, den måste först och främst börja med att plocka ner de översta raden med kolvar. Så att, för att fixa det så gör man en liten slinga här. Som med, nu har jag gjort en monostabil vippa här va. Så när signalen går från 1 till 0 där, när man drar tillbaka spaken, så kommer den här att ge en liten puls. Och den första pulsen här ska ju vara att ta mitten av den här och gå upp och sen ska den plocka ner den översta kolven. Nu ska jag koppla bort. Och det har jag gjort då med en liten. Så efter den monostabila vippan här så kommer pulsen här och så kommer den att gå upp då till mitten och så plockas den översta ner. Så att, och nu är den inkopplad där, så att, låt oss se vad som händer här nu. Nu kör jag upp den, då är alla uppe och sen så tar jag då ner den. Och så ser ni då att då plockas den översta ner. Bra va? Nästa steg är det att den nedersta ska plocka upp den mellersta. Och då måste det göras med lite fördröjning när den mellersta är färdig med sitt första uppdrag där va. Så att då får den ha lite längre fördröjning här. Och det här, alltså ställa de här repeterarna rätt här, det kräver lite intrimning va. Det är inte gjort i en handvändning. Så jag har suttit här nog en halvtimme och filat på detta lite. Så att vad händer här nu? Vi tar den mittersta först och sen så kommer så ni att den nedersta plockar den mittersta. Och sista steget här är att den mittersta ska återigen plocka den översta. Och då är det den längsta fördröjningen här som jag har gjort. Med fyra stycken här. Och när man gör detta så ska det förhoppningsvis fungera. Nu ska vi titta igen och så drar vi spaken. Och sen är det snyggt, de plockas ner en efter en där. Och så fungerar hela allt det här. Och jag är helt säker på att det finns lite felfall här när vi ser nu att det klarade sig.
om man gör det för snabbt de där övergångarna där så, oj sen, så är jag helt säker på att man kan ha sönder de där sandblocken. Det brukar vara det vanliga i de här sammanhangen. Så att nu har vi faktiskt en fungerande port här. Som man kan skjuta upp och man kan skjuta ner. Så provar vi en gång till. Upp. Funkar. Och så tar vi ner. Men jag går det lite långsamt där. Kanske att man kan skruva lite till på de här repeterarna och få det att fungera lite snabbare. Men ni får väl prova själva se om det går bättre. Det här var väl rätt coolt att kunna göra en sån här stor port och, som faktiskt funkar också. Det får fort stänga i alla fall. Okej, tack ska ni ha. Glöm inte trycka på tummen upp och jag prenumererar på min kanal där. Hej då!